Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på våran kanal! Ja! Nu är det så här, gott folk. Varför säger du gott folk? Därför att jag gillar folk. Gillar gott folk. Vi ska göra choklad. Mm. Och vi har ju en... Vi har ju... Diger historia av choklad. Vi har ju en historia av choklad på våran kanal. Mm. Vad gör vi med vårt liv? Så här. Det är ju Christmas Build Battle på Hypixel, kan jag vara bra att säga. Ja, det är det faktiskt. Mm. Jag håller på och letar upp vad jag ska ha. Gör du en chokladkaka? Det säger inte jag. Det, fan, det du gör du inte, nej. Jag kanske är jättekreativ och gör dem väldigt oväntat. Men det gud, vad liten plott man fick ha här. Ja, men det är för att vi är ensamma, vet du, och inte kör teambuild. Det är vi, ja. Ja. Åh nej, vi är ensamma. Jag mår så dåligt nu. Åh. Nu mår han dåligt. Nu mår han dåligt. Det var ju roligt. Hurra. Jag måste göra en liten tugga i den här chokladen här, känner jag. Mm. Jag berätta mer om din tugga. Nej, jag tänker inte göra så. Så här går ner så. Där. Och så sådär. Och sen har han tagit en liten tugga i den där. Där. Kanske sådär. Mm. Sådär äter han, ja. Sen har han... Sitter du och namnammar på din digitala choklad nu? Sen har vi... Tyst med dig. Sen har vi lite papper här. Väldigt långt papper, måste jag säga. Vad händer här, mannen? Gillar långt papper. Det här är för långt papper. Jag vet vad jag inte gillar? Nej. Att det snör. Oj. Jag tycker inte om när det snör. Eller ja, jag tycker om när det snör. Men inte i det här spelet, så jag ser så lite. Det gör faktiskt inte jag. Alltså, jag tycker om när det snör på riktigt. Det gör du inte, nej. Nej, det gör jag inte. Jag tycker det är lite mysigt. Det tycker du. Ja. Det får du tycka om du vill. Jag men... sa det, jag tycker det är lite mysigt så. Mm. Ja, jag är väldigt... Ja, inte allergisk, det var att överdriva. Men, allergisk mot snö! Det här med kyla, så jag blir så förbannad. Bli inte förbannad, det är inte bra för hjärtat. Nej, det är det faktiskt inte. Man kan få hjärtsvikt. Heter det så? Hjärtsvikt. Hjärtsvikt. Åh, det blir den godaste chokladkakan jag gjort i hela mitt liv. Hur många chokladkakor brukar du göra i ditt liv? Jag har gjort ett par stycken. Så du? Jag sår. Det säger jag. Oj. Det måste vara någon sorts logga här. Nej, det måste inte. Men jag skriver någonting här. Åh, här står det någonting. Ett J, kanske. Här står det ett U. Jag vet. Ner så. Ett L. Typ. Och här kan det väl stå något annat då. Så ett I, till exempel. Så där. JLI. Jag vet inte riktigt vad det är för logga, men... Nej, jag vet inte du nu. Det är en chokladkaka i alla fall. Nu måste du ha lite crumbles. Hur byter man? Så gör man det, okej. Vad ska jag ha för flår? Vi kan ta och göra en sån här flår. Den kan vi lägga på flåret. Boop. Mm. Skulle jag behöva så. Köra sådär istället? Nu måste jag göra om. Lite chokladkaka sådär. Det var lite trevligt faktiskt. Du är lite en trevlig chokladkaka. Jag är en liten trevlig chokladkaka. Du är liten och söt, Vippit. Tack ska du ha, Ficka. Tack ska du ha. Nu ska vi se här. Du måste ha lite bruna fläckar. Så. Oj. Små bruna fläckar. Det crumbles. Du. Våra kommer se typ identiska ut. Nom. Jag gillar det. Kan man stänga av att det snör, eller? Hur gör man det? Particles, kanske? Particles. Eller off. Weather. Plot time, plot weather. Plot weather, rainy, stormy, snowing, plot. Sunny. Mask. Vart är plot time? Plot weather, eller? Ja. Oh, sunny. Tack! Sweet! Jag tycker inte om att det regnar sådär. Gör inte det, nej. Det regnar snö. Jajamän. Oj, vad jag missat. Åh! En, två, pang, boom. Jag tyckte det här blev ganska bra. Det tyckte jag. Men det är väl en trevlig liten chokladkaka. Ja, nu ska vi se vad de andra har gjort. Det där var en chokladkaka, det var det ju. Men... Jag tyckte inte det var bra. Där får du en poop mig. Utan mig med. Jaha, det här var en chokladkaka i pappor. Ja, den får okej. För att det ser att den sticker upp liksom.
Jag tycker inte var så snygg. Den får poppa mig. Den här däremot, den här får pop. Den här får verkligen pop. Det är, det är varm choklad med typ marshmallows. Den var inte så trevlig ändå. Nej, det var det inte. Här är någon som äter choklad. Ja, men den här får okej. Den här får okej i alla fall. Det var, ser ut som en säng, men... Nej, man. Det är en jättestor chokladkaka han stupar in i munnen. Det här ser ut ungefär som min. Den får väl en god då. Oj. Varför är det hjärtan där? Det vet inte jag. Jag får det pop. Jag ser inte att det är en chokladkaka ändå. Nej. Det kan vara vad som helst det där. Det här då är en... han skulle ge en chokladask, men det failade. Det hjälper inte, för jag ser inte vad det är. Nej. Du bara gissar på att det är en chokladask, det vet inte du. Nej. Den här var värdelös. Det här får pop. Vad är det här? Vad är det fan? Vad gör ni? Vad ska det vara på det här viset? Kan det vara så här? Här är min kopp i alla fall. Det var den bästa koppen hittills. Ja, okej. Den får den okej. Det står ju faktiskt inte chokladkaka. Det står choklad. Ja. Det är det faktiskt. Så här har vi då en choklad och en choklad. Och den får väl en okej. Det var en bra kaka tycker jag. Ja, det var en... Hade lite fin textur och lite papper och så. Liten kaka. Vad är det här då? Okej. Det är en säng. Men vad är de här gubbarna? Ja, det vet inte jag. Ja, det får på grund av gubbarna. Den fick en okej på grund av chokladkakan faktiskt. Ja. Då jobbar du. Det här var varm choklad. Oj! Den var lava het. Ja, den får en okej. Den fick en okej. Gud, vad många det. Vad står det här? Hej, Sveis. Hershey. Jaha, en Hershey bar. Den får en okej. Nej, kolla, den är min! Ser du om jag börjar skriva också? Vippigt. Ja, den fick en okej. Nej, den fick en guld, menar jag. Du kom tvåa och jag kom sexa. Hur är det möjligt? Därför jag tror vi gjorde din... nästan likadan. Ja, din var, jag tror din var lite stor. Ja, det du vet det. Ja, just det. Men, jag kom tvåa. Ja, det gjorde du. Det var ju otroligt. Det är trevligt. Vi tar en liten paus här. Och så var vi tillbaka igen med en liten snowman. Nej, det var också inte snowboard. Nu, gott folk, så kan man ju tänka sig, vill jag ha... vill jag ha weather sunny? Ja, det vill jag faktiskt. För det är en riktigt trevlig soldag. Decemberdag. Nu ska vi se, snowboard. Då måste man ha någon sorts bräda, va? Ja då. Vad använder man då? Slabs, kanske? Kan man göra om man vill. Min snow... Vad sa du? Det var inget. Vad säger du? Det kan man göra om man vill, men inte rätt. Jo, men det är klart att det är rätt. Det här är min snowboard. Men för det gillar inte att de inte sätter ihop sig. Hi! Apu, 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 apu. Sardiner svämmer. Hur mår du? Jag gillar inte. Jag mår bra, kompis. Sluta nu. Sluta nu. Sluta nu, det är inte roligt. Det är inte sköj längre. Sluta och retas. Vad fan? Vad fan? Whippet, vad gör du? Det här är en bräda. Är det en bräda, Whippet? Är det en självbräda? Käften, du figgan! Okay. Du har varit för mycket i Göteborg på sista tiden. Ja, det har jag varit. Det har du varit, ja. Du ser den där brädan, den är rosa. Den är en skärbräda. Fan, vad dåligt. Ja, det var dåligt. Det var riktigt Göteborg. Jäklar, vilken lång... skateboard har jag inte säga, men snowboard. Jag har använt hela plotten just nu. Ja, den här var lite... lite bred. Du kan vara bred. Ja, jo, visst, absolut. Men... jag sa inget, jag tänkte bara. Det gjorde jag. Ja, jag är så snäll. Det här är den... fy fan, det här blir den sämsta snowboarden jag har gjort i hela mitt liv. Det här är också den första snowboarden jag har gjort i hela mitt liv. Åh, herregud. Det här blir... du har inte musiken på, va? Nej. Okej. Okay. För den spelar Last Christmas. Last Christmas, I'm giving away. Fast i midi-format. Det här är alltså hans fot, säger vi då. Berätta mer om hans fot. Brown. Det här är hans skor. Brown. Det här är hans dojer. Jag vet inte om hans dojer. Dojer, det är pjäxor, Whippet. Nej, pjäxor. Pjux.
Det är hans pjuksmannen. Han blir godbent som fan. Ja. Yeah. Jäklar. Jäklar vad godbent han blir. Du, det här funkar Christmas, inte. I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Fick en fan, du skrämmer bort alla, sluta nu. Okej. Du är... Otrevlig. Det är vad du är. Kan man bara göra benen som sticker upp här? Det räcker kanske. Kan man göra. Someone special. Figen. Ja! Det tycker jag är söt. Det gör du, ja. Oj, herregud. Det är roligt, ja. Berätta mer. Det här blir den absolut finaste gubben jag gjort i mitt liv. Oj då. För jag hinner nog inte med den. Nej. Jag hinner inte med din gubbe heller. Jag har min egen att tänka på. Det gör det, ja. Oj. Ja, vi gör två armar ut så här. Nej, jag är framme vid benen nu. Det är det, ja. Det här är en arm. En arm. 30 sekunder kvar. Nu kör vi. Åh, jäklar. Ja. Hinner du med detta, Egen? Nej. Jag kuttade benen bara. Så. Han får en liten tomte du är. Jag kom så långt. Det vet jag inte om jag gjorde faktiskt. Han får inget ansikte. En fisk. Den här får inget ansikte, den här rackaren. Ja, fy fan. Oj, det var en liten... Jaha, det var ett fel håll. Okej, det var inget... Ja, jag ser att den brädde i alla fall. Jag fick en okej. Ja. Jag tror jag gav en okej. Vad är detta? Sorry, punkt. Nej, den här får poop. Det var ingen bräda där. Nej, fiskor. Vad är det här då? Det här vet inte jag vad det är. Strykjärn. Ja, det är en strykbräda. Den får poop också. Den kälke. Ja, det är fel! Det här, nej. Usch. Vad är det för någonting? Nej, jag tror det är en skidbacke eller något. Det här får poop! Poopalinen! Det här då? Oj. Nej, det var en väldigt för dålig bräda. Det var den kortaste brädan jag har sett i hela mitt liv. Det är korta armar också. Ja, fast... Ja. Nej, det, alltså, hallå! Oj! Oj, vad är det här allt vi hunnit med? Vi bygger en snöhög och sen bara, just det, vi skulle en bräda också. Det här var bra. Är det en snowboard i alla fall? Ja. Åh, herregud, jag fick inte gjort något ansikte med gubben. Thailändsk flagga. Oj, hej thailändska brädan. Ja, men det var inte så mycket bräda. Nej, det var det faktiskt inte. Det här var smart. Men den var inte klar. Nej, men kom igen. Den är ungefär lika klar som min. Ja, men mannen. Här var mina fötter. Ja, den var inte alls klar. Nej, det var den får en good, tycker jag, för en väldigt fin utförd bräda. Nej, det var det inte. Här kommer det in, ja, din gamla tomte. Gud, vad platt din bräda. Käft. Det är en snowboard. Det bara för jag är snäll mot dig. Ja, men snäll. Det var ju världens snyggaste bräda. Och symmetriska armar. Oj. Jag vet inte. Nej, hon skulle bara ta, eller hon eller han skulle bara ta bort de kanterna här, så hade det blivit skitcool. Ja. Jaha, det var en bra bräda. Jag kom fyra. Jag kom sjua. Nej, men då har vi återställt ordningen, känner jag. Åh nej, vad dåligt det var. Vem gjorde bäst snowboard? Skriv en kommentar. Whippity! Jag kan inte påverka publiken så. Det är för... okay. Figgen! Nej, du får inte påverka publiken sådär. Ja, hashtag teamfiggen. Det får man, ja. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt här på kanalen. Jag måste bara kolla vad jag får i en av de här. Epic Santa suit chest piece. Det tyckte jag. Det här är ju holiday, det här är ju holiday-lådan, vet du. Ja, men sen det vet jag. De får man nu när det är holiday. Holiday. Ja, det vad fick jag då? Epic Snowman hat! Vad coolt, bara en sån sak. Men gott folk, vi hörs imorgon helt enkelt. Ha det bra nu! Ha det! Hej då! Hej hej! Big. Whip!